Ner! Hastighet.
Kom igen! Bra, snyggt. Håll den. Och tillbaka. Håll den. Då kommer jag. Mycket luft. Håll den. Håll den. Tillbaka. Ner. Mycket luft nu. Använd benen. Tryck hårt nu. Bra. Håll den. Ner. Bra. Mycket luft. Håll den. Bra. Håll den. Ner. Bra. Kom igen nu. Ja, kom igen nu. Ner. Ja, då, håll den. Ner. Ja, snyggt. Ja. Och driv på. Bra. Ner. Ja.
klart nu. Ner. Ja, kriga. Håll den, håll den. Ner. Kom igen. Bra, håll den, håll den. Ner. Ja. Lera, fäst rapp i boxen, kom in där. Ja, kom igen. Mycket luft. Håll den, håll den, håll den. Ner. Ja. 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 Och andas och tryck. Jobba nu. Kom igen nu. Andas. Ja. Yes, kom igen. Ja, kom igen. Ja, det är bra. Håll den, håll den, håll den. Ner. Jobba på sång igen då. Där kan du. Kom igen nu. Sådär ja. Och mycket luft nu. Andas. Använd benen. Håll den, håll den. Bra, kom igen nu. Mycket luft nu. Tryck på. Håll den, bra. Ner.